enligt Facebooks och andra sociala mediers användarvillkor så har du och jag, vi har alltid egorätt till allt innehåll som vi laddar upp hit. Vi måste alltid också ge Facebook och andra motsvarande tjänster rätt att använda. Alltså vi ger användningsrätt till Facebook. Vi behåller egorätten. Det här är gemensamt för alla tjänster. Vad skulle hända ifall vi inte gav rätt åt Facebook? Om inte vi gav rätt åt YouTube att dela, här står det, du beviljar oss en icke-exklusiv överföringsbar rätt att använda allt. Om inte vi skulle ha det, så då skulle inte Facebook ha rätt att vidarebefordra till exempel då din kompis skriver någonting på sin vägg, gör en uppdatering. Så utan den här rätten skulle inte Facebook kunna kopiera över den och visa det här på din sida. Utan du borde alltid fråga för varje gång, fråga av din kompis, får jag se på din uppdatering? Så för att det ska bli enklare att sprida bilder mellan vänner och göra det lagligt, så behöver Facebook och YouTube, alla de här behöver ha den här klausulen så att de inte bryter mot upphovslagen då de förmedlar dina uppdateringar till andra.